Det kommer en bil nu. Händer det nog? Nej, jag tror inte. Häng med. Du måste ju se hur fort det gick. Vänta då. Det är inte riktigt full gas. Kolla farten. First speed run. 184 kilometers per hour. That is about 115 something. I did not have full throttle, so it has a lot more in it. 184 kilometers. Fick du med rundan också? Du filmar bilen. Mamma. Mamma. Men du har jag inte filmat. Jo, det har jag.